in i bilen. Hoppa in här tjejer. Alla tjejer, hoppa in skiten nu. Kom och sätt dig. Jävlar. Vi ser till att den kommer dit. Ja, tack. Nu blev det roligt. Nej. Vi blev omringade av vänster. Jag förstår inte vilken väg vi skulle gå. Ja, bra. Hej, så kör vi in mitt där bara. Ja. In dem till Max. In. Nu smäller det. Smäller in. Stäng då. In då. Stäng. Ska de mer in här? Hoppa in. Det kommer ett fall. Hoppa in bara. Kom här. In. In. Stäng. Stäng! Ihop nu! Stäng! Max gäller! Jävligt smarrig till och med. Där är du. Jag får henne att sitta på stol. Behöver inte ta kort här inne. Nej, utifrån. Jag bara tänker inte ta kort utåt. Eller får man inte göra det? Jag frågar allt er. Om det inte i verkligheten stämmer så är det kartan, eller hur? Jag följde Gustav Kasselstrand. Jag såg det i flera stycken, de bara skingrade så här gruppen, de sprang överallt. Ja. Så de släppte vart banken hade ro. Ja, det var inget i stället. Nej, men jag stod där när det kom på massa poliser. Så bara men så här, är det någon som känner den där killen med röda hängslen? Nej, det är ingen. Och sen är det en annan kille där och de hade tydligen klippt på varandra och de kände varandra. Det, ja, det var så himla, vi stod och kollade på honom ett tag. Han hade ögonkontakt med en som stod vid avspärringen på andra sidan där nere. Och stod de och gav varandra en nyckel hela tiden. Det är så himla fan att han är från. Det är ingen som känner honom, han säger att han är från sidan. Det är ingen som känner honom, han gick bara in där och tog ett tag och ställde sig. Nej, tack och god. Nej, jag tyckte det var märkligt. Det är inte riktigt det modet som är styrd i kolla. Det är inte så här det ser ut som det gör när någon som gör en polis. Jag tror det är så.